helst. Ja. Har ni telefonerna med er? För nu ska vi ringa. Nu ska vi ringa till Carina. Ja. Just det. Kan du hennes nummer? Ja. Vi kör på. Varsågoda. Gamla kompisar på väg på äventyr. Vi har bokat flygbiljett och en hyrbil sommarbil. Pommack har en polare som bor i Saint-Tropez. Han kan fixa in oss på kasinot här bredvid. Jag måste ringa Carina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina, så får vi se hur jag gör. Det blev ganska sent igår och vi kom aldrig ut. Carina ville prata, mitt kontantkort det tog slut. Ikväll så blir det underhållning här på vårt hotell. Men vad det beror på att det går för mig ikväll. Jag måste ringa Carina, bara inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina, så får vi se hur jag gör. För Carina har humor, hon får alltid som hon vill. Hon bestämmer hur vi gör, bäst jag försöker en gång till. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Carina, så får vi se hur jag gör. Jag måste ringa Carina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste